Startbilen rullar. Det är lopp 4, travtränare Alf Jonsson. Det är rubriken på loppet som har 11 startande. De hästarna är samlade bakom bilens vingar. Strax är det start. Channel är också framme i täten. Vi har sedan en lucka ner till nummer 7, Tyson Hås. Genom första kurvan så blev det häst nummer 9, Ernst Romario, som fick behålla ledningen. I rygg på den då, 8 Coco Channel. Sen är det längden ner till tredje hästen, där vi alltjämt då ser hästen nummer 7. Det är Tyson Hås. Sen har vi andra spår där, nummer 6, eller kanske till och med tredje spår för nummer 6, Terminator CC. Antämt så leder häst nummer 9, Ernst Romario. Fram på tredje plats nu häst nummer 6, Terminator CC. Där är sen nummer 3, Rodrigo. Och andra hästen, stora en aning, andra hästen, det är nummer 8. Coco Channel, vilket då gör när den tog sig någon hjälpsteg, så får 9, Ernst Romario, ytterligare längder till godo på övriga hästar och kommer in mot bortre långsidan, sista bortre. 9, Ernst Romario. Alexandra Hammarstedt är det som sitter i sulken där, så bryter Coco Channel ut ett spår, tappar såklart också lite position. Stor ledning är det. Det är närmare bestämt 40-talet meter för nummer 9, Ernst Romario. Så är häst nummer 3, Rodrigo, framme som 2-3. Någonting har 8 Coco Channel med där innanför den hästen. Sen kommer 7, Tyson Hås, tillbaka i trav igen. Nummer 6, Terminator CC. Sista kurvan, nummer 9, Ernst Romario leder, men det har krympt en aning till den som är tvåa nu, och det är 9, Rodden, eller 3, Rodden. Sen är det 8, Coco Channel, eller 7, Tyson Hås som tredje respektive fjärde häst. Du lämnar ledaren strax sista kurvan, kommer hit på upploppet. Nummer 9, Ernst Romario. Alexandra Hammarstedt har varit täten mest hela tiden, och nu är det bara upploppet kvar. Till nummer 3, Rodden, är det fortfarande 25-30 meter. 3, Rodden är såklart på gång. Han är på gång riktigt klart, nummer 3, Rodden. Hampus Manberger närmar sig. Ernst Romario leder fortfarande, men ska Alexander Hammarstedt hålla undan? Det är en bit kvar till mål och han går väldigt fort, nummer 3, Rodden. Det är hårt.
Resultat fjärde loppet, travtränaren Alf Jonsson. Och vann loppet i jorden med 3 Rodden med Hampus Manberger. Hampus Manberger kusk alltså. Hästen är ägd av Anneli Manberger Täby, nummer 3 Rodden. 2 var nummer 9 Ernst Romario. 3 var häst nummer 7 Tyson Ås. 3-9-7. Hampus Manberger och Rodden levererar en spurt utan dess like, och han satt blick stilla, den gode Hampus. Grattis! Tack! Rugget var han gick. Jo, han gick bra. Det var jobbigt i start, men sen tog han i kapp. Härligt att se. Jaha, hur upplever den här resan, det här loppet då? Hur kändes det under vägen? Det var jobbigt i start, men sen så var det trafikproblem, men sen så gick det bra på slutet när vi kom loss. Det är ju, mållinjen är ju på slutet, så det är väl tur det kanske. Ja. Grattis till det här. Tack! Applåderar vi nummer 3, Rodden, Hampus Manberger.